Hej, Rosamannen här. Tänkte göra en liten video där jag går igenom videoband från banden jag hämtade i Växjö. Tar en bunt här. Sätter på tvn. Så, det duger. 8 band tar man med. Ska vi se hur många klipp, eller många band med klipp vi kan få ut här. De där. Första är ett Sony-band. Ett Sony DX240. Det står född den 4 juli. Oliver Stone från 1989. Och så Adams Family Values från 93. Inspelat från TV4. Vad jag brukar göra när det är inspelat från TV4 är att jag brukar spola fram en timme. Eller 55 minuter ungefär. För då brukar det ibland vara inspelat TV4s nyheter. Så där, nu har jag spolat 1 timme och 10 minuter. Det är kommingen. Nya nyheter. Jag spolar fram utan bild. Nu har bandet gått 1 timme och 55 minuter. Jag har inte sett den här filmen faktiskt. Jag vet inte om det är slut. Jag tror att det är slutet på filmen. Det känns så. Jaha, nu kommer eftertexterna. Där var det slut. Och där kommer en ny film. Ingen kanallogo. Och lite dassiga färger. Det kan nog till att det är en kopierad hyrfilm. Ja, då spolar jag till slutet av filmen, eller slutet av bandet, bara för att se om det är något som ligger på bandet som kan vara halvt överspelat, som kan vara intressant. Det är säkert många av er som kollar på det som liksom som jag hade 2 videobandspelare som var ihopkopplade. Gick man och hyrde videofilmer hos videohandlaren och kopierade de nya videofilmerna så att kompisarna kunde låna. Så lånar man av kompisarna. Ibland så lånar man, eller kopierar man, kompisarnas kopior som man fick. Och blir det typ andra, tredje generations kopior ibland. Och ibland så kunde kopiorna bli så dåliga så att de nästan blev svartvita till slut.
Men det var spännande tider. Det var en sport att försöka få tag på nya filmer förr i tiden. Nu är det så himla enkelt att ta hem nya filmer. Jaha. Det var nog en helt annan film på slutet där. Ja, det var inte Addams Family. Ja, det låg en annan film i slutet. Så kan det vara. Nästa vann. REC E240 Super HQ High Quality. Inte jättebra band. Men billigt. Den oemotståndliga Marta. Den oemotståndliga Marta, Nick Ham, 1998. Ingen aning vad det är för film. Det är ett 2 timmars band som var där i. Slitet band. Väldigt slitet. Det gnisslar när man spelar eller spolar bandet. Ingen kanallogo. Förmodligen kopierat. Jag spolar fram. Det är min stol som knarrar ifall det, ni undrar vad det är som låter. Filmen om. Eller? Nej. Ja, det var ingenting efteråt i alla fall. Nästa. MPO videokassett Chrome High Quality. 240 minuter plus 20 minuter. Och det ska vara Cotton Club och Mambo Kings för det här bandet. Det här bandet var i slutet. Så här kan vi börja bakifrån kanske. Det här bandet vill inte vara med. Jag försökte spela bandet men det slutade. Att spela. Nu går det spola bakåt i alla fall. Det är Mambo Kings, inspelat från TV1 eller SVT1. Det var ingenting efter filmen där. Får se om det är någonting mellan filmerna. Den är inspelad från... Ja... Är det typ... Ja, det är inte TV1000. Det är någon annan av de här filmkanalerna. Det är inte Filmnet. Vad heter de andra som kom efter Filmnet? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Det var ingenting emellan där. Synd! Ingenting på det bandet heller.
dålig utdelning. Nu har vi ett problem, såg jag här. Nästa band är Salo, eller Sodoms 120 dagar. Det är alltså väldigt mycket sex, väldigt mycket perversioner, mycket naket. Jag vågar inte ens snabbspola igenom den filmen här och filma det. Jag måste lägga det bandet åt sidan, tyvärr. För det kan riskera att stänga ner kanalen. Ja, tyvärr. Okej, nästa då. Romeo Must Die. Det är ett Fuji-band, 240 minuter. Ingen kanallogo. Undrar om det kan vara kopierat från en VHS eller något. Eller DVD kanske. Jag snabbspolar framåt. Ungefär så långt en film är. Jag ska kolla på IMDb hur lång filmen är. En timme och 55 minuter. Oj, nu ringer Lisa här. Hallå? Ja. Ja. Vi ska ha sushi idag. Kan du beställa det? Ja. Ella ska ha 15 bitar vegetarisk. 15 bitar vegetarisk? Ja. Ja, hon äter så pass. Ja. Ja. Och jag ska ha en, vad du är, inte jättemånga. Så många ska jag ha, inte många. Mm. 9 kanske. Är det överfall? Okej. Okay. Ja. Men vegetariskt 12 i alla fall. Jag tar 12, tror jag. Vad sa du? Så. Ser du vad korthårig jag är? Ser du vad korthårig du är? Mm. Han... Det är bra. Men klockan 4 kan du se till att det blir hämtat då. Ja. Ja, ja. Ja, ingen fara. Kan du lägga på här eller? Jag lägger på det. Jag har gjort. Okej. Bra. Ja. Okej. Okay. Ja. Puss, hej. Ja, hej. Hej, ja, hej. Hej, hej. Då ska vi se. Nästa film här. Den är från TV4. Och den heter Jag har glömt bort vad det står. Ja, jag kommer inte ihåg. Jag sa vad det var förut. Jag snabbspolar förbi den. Eller jag kan spola fram en timme. Vi får se om det blir någon goa nyhet här. Oj, nu ökar den i hastighet när jag spolar här. Ja, nu har spolat. Ska vi se, nu är det en timme in i filmen. Ah! Trevligt! Här var det reklam i alla fall. Spola fram lite grann för att se om det blir några nyheter. Vad stod det där? Carolas julkonsert. Juldagen 12.30. Ja, men då är detta i alla fall i jultider, kan man ju räkna ut.
Jaha. Missar jag nyheterna? Eller var det bara en reklampaus? Jag gissar på att det är typ 2006. Med tanke på mobiltelefonernas modeller. The Boston Strangler heter filmen. Speciellt om det går att filma. Den här. Ställning utökad. Och så går jag in på TV4 Riks. The Boston Strangler. Boston med sådana. Har inte sänds på TV4? The Boston Strangler. Stavar fel. The Boston Strangler. Nej. Men visst var det? Jättekonstigt. Nej. Supermärkligt. Ja. Då struntar jag i den reklamen. Kolla om det är något efteråt. Ah. Boston Strangler. Boston Strangler har de skrivit in i mediedatabasen. Boston Stryparen. Den sändes 2004. 12:25. Jag har 2 år fel där. Men då tar jag och spolar tillbaka. Och det kan ju finnas grejer efteråt också. Sådär. I alla fall en grej som är intressant. Nästa band, Life of Brian, The Meaning of Life och anklagad Ariel Sharon. Ett Sony CD 240 band. TV1000. Och detta är nog i slut på... Kan det vara Life of Brian? Den första filmen. Japp. Fantastisk film. Ja, TV6. Jag tror inte jag kan lägga upp någonting från TV6, så måste jag spola förbi. Jag vet inte om alla vet det, men i april så stängdes ju Rosamannens YouTube-kanal ner. På grund av anmälningar från NENT Group, alltså Nordic Entertainment Group, för att jag hade lagt upp 5 stycken TV3-klipp. Eller, jag hade ju lagt upp massvis. Men de hade i alla fall hittat 5 stycken TV3-klipp som de inte gillade att jag hade uppe.
och de ville att jag skulle ta ner dem. Och då gjorde de copyright-anmälningar. Och när man får mer än 3 så stängs YouTube-kanalen ner. Och då över en natt så stängdes min YouTube-kanal ner. Och det blev ganska mycket uppståndelse i media. Och det var en kille som ville starta en insamling, eller en sån insamlingslista med namnunderskrifter på att min kanal skulle startas upp igen och sådär. Så att det var mycket rabalder och mycket medieuppbåd. Så att Nent Group fick dra tillbaka anmälningarna. För de klarar inte av trycket helt enkelt. Så till slut så, ja, min kanal kom upp igen och anmälningarna var tillbakadragna. Så det var rätt gött. Men Nent Group ställde krav mot mig att jag får lova att inte ladda upp någonting från ZTV eller TV3. Så det går, jag kan tyvärr inte ladda upp någonting från TV3 eller ZTV. Och det är ju jäkligt synd, för att de kommer inte lyfta ett finger för att ladda upp någonting från TV3 eller ZTV. Och göra det tillgängligt. Och det betyder att en stor del av våran kulturhistoria kommer gå förlorad. För ZTV hade ju helt fantastiska program. Och TV3 har ju också otroligt mycket roliga program som aldrig får visas längre. Diskutabelt med Robert Aschberg är ju jätteroligt. Och det finns jättemycket roliga program. Jag tycker det är skit när stora mäktiga mediebolag beter sig sådär. Varför inte bara låta det vara tillgängligt på YouTube då? Det skadar ju inte dem. Nu blir jag så förbannad. Jag ska inte... Nej, nu ska jag hålla käft. Jag ska inte... Jag blir sur. Nu ska vi bara gå igenom videoband här. Ha det mysigt. Jaha, det här är alltså någon dokumentär om Israel, antar jag. Jaha, det var inte hela heller. Saknades slutet. Då är det inte så kul att lägga upp det. Ariel Sharon. Då ska vi se. Vad har vi här? Vi har ett Philips HGE240 High Grade. The Great Rock and Roll Swindle by Julian Temple, 79. Antar att det är Sex Pistols-filmen från 1979. Den är inte inspelad från TV. Jag snabbspolar förbi den. Får nog ta och pixla den här samlagsscenen där. Eventuellt bara klippa bort. Ja, det var alltså inget 240 minuters band. Det var ett 125 minuters. Alltså. Sista bandet här av 8. Ett Sony DX180. Beatles A Hard Day's Night. Wishmaster 3 från 2001. TV-1000. Då är det ingen reklam eller någonting. Spola förbi. Ja, just det, var en ny film där. Det
våran Wishmaster. Och medan jag spolar springer jag och hämtar ny fler band. Nickelodeon. Okej, eftertexterna till Wishmaster. Ett Fujiband E240. The Snapper. Och Gummo. Den är bra. Cool. Gummo. Från TV4. Ska se när den sändes. ...2003 och 2004 har den sänds. Den har bara sänds på nätterna. Så det finns nog ingen reklam i den. Jaha. Trollhättebon. Han är född i Trollhättan, den här killen. Det är Clark Olofsson. Det är alltså överspelat. Ja, det går inte lägga upp. Skit. Här. Det stämmer. Här är ett band. Memory står det. Freddy's Nightmare. Shaun of Arc. Bandet låter jättekonstigt. Och sen tuggar. Jaha.
Ja, det var inget heller. Ja, tråkigt. Palme, del 1 och 2. Vad kan detta vara? Kan det vara om Palmemordet kanske? Eller en dokumentär om Olof Palme som person? Mm. Den här har jag nog laddat upp. Jag ska se vad heter den. Jag får söka på min kanal här. Nej. Den här har jag inte laddat upp. Den är till i två delar. Den var bra. Den ska ladda upp. Kanon. Nästa, Sound of Music och Jonas Gardell, Mormor gråter. TV4, jaha. Spolar fram en timme för att se om det är några nyheter inspelade nu. Inga nyheter. Senare Jonas Gardell-grejen där. Ja. Kan det vara? De går i ett. Bara två band kvar. Ett rec, E180. Oj, Palme. 10 års spaning. Minns ni Palme i TV? Mycket Palme alltså. Men det är populärt med Palme. Palmemordsgrejer och sånt. Det uppskattas av
tittarna på min kanal. Striptease. Men det här finns nog utlagt redan. Det här var mitten av bandet. Jag får spola längst till början. Det är Hans Holmer och så är det Maria sin. Ja, jag flägger åt sidan nu. Jag får undersöka om det ligger upp eller inte. Intressant. Vad är det här då? Akira. Manga och The Rocky Horror Picture Show från 1975. Där kom något. Riktigt dålig kopia här. Ja, det var ingenting mer. 14 band gick jag igenom. Tre potentiella band med grejer som kan vara värt att lägga upp. Bättre än inget i alla fall. Tack för att ni kollade i alla fall. Vi ses i en annan video. Hej!